Nej, men något smaskigt. Lägga nu! Jag menar, vad gör du? Småäter. Jag älskar muffins. Jag önskar de växer på träd. Eller hur? Åh nej! Edgars önskan slog in! Du Edgar, jag tror att det finns något kusligt i vardagsrummet. Ulvis skällde igen. Det är väldigt misstänkt. Okej, jag kollar upp det. Åh, Edgar. Min monstromagiälskande brorsa. Det här var inte bra. Världens största monsterälskare har sin chans att få sina önskningar besannade. Och tänk om han råkar önska något i kusligt knas. Sacrebu! Han kan önska sig vad som helst. Ni får inte låta honom önska något på hela dagen till solnedgången. Om allt han ber om går i uppfyllelse så blir det helt omöjligt. Ingen panik. Hur många önskningar kan han ha egentligen? Du anar inte. Själv har jag miljoner önskningar just nu. Ny spökcykel, spökskor, en tidsresa och en egen ponny. Det här är väldigt allvarligt. Edgar behöver bara säga att han vill ha eller längtar efter något som besannas det. Du behöver nog göra en del ändringar i ditt recept, tror jag. Ingen fara. Vi fixar alla önskningar om vi samarbetar. Kom igen! Hej Edgar! Vill du ha hjälp med ditt avsnitt? Då har du kommit helt rätt. Här finns allt du någonsin kan behöva. Eller hur? Ja visst, jag är alltid väl utrustad. Men ibland önskar jag att utrustningen bar sig själv. Vi hjälper dig med det. Tack, då tror jag att vi är klara för att spela in. Ska vi leta efter gremlins, stentroll eller... Spöken? Jag menar, inte för att det finns några spöken här. Det vet man aldrig. Jag har gärna med ett spöke. Vet ni vad som skulle varit ännu bättre? Jo, ett skelett. Spring! Ja, det skulle vara jättekult. Vi kan kolla i garderoberna. Bra förslag. Vi kan inleda avsnittet med ett monstervrål. Jag använde din katt senast. Men nu vill jag ha äkta vara. Jag tyckte jag hörde något. Gjorde du? Det lät som ett... vrål! Åh, vrål? Det var min kurrande mage. Vi kan inte ta några risker. Jag låter kameran rulla tills vi har fångat något kusligt. Här har ni Edgar, live, på vildjakt efter en svårfångande storfot. En mystisk mumie, eller något annat kusligt. Jag är här med mitt team, Poppy, V och Betty. De hjälper mig tills jag får äkta monsterfilmarbetare. Jag vill ha monster som sköter ljus, kameror, rubbet. Så han nyss monsterfilmarbetare? Se Vampyrina på Disney Junior.